Suomen suluju. Häli. Jag syns det var bra lyd på den här tiden. Ja. Du må följa med på Hagamlu då. Jag ja, jag fick se bara i kameran nu. Oj. Jag måste pröva ge ett intryck av hur långt vi ska. Vi ska helt ner till sjön där. Vad är det? Jag har varit till fjorden där, jag har till fjorden. Hallå. Kan du med mig? Att vi inte hade en pinne så kunde vi ta den upp, den här ormaladden. Ormaladden. Ja. Så kunde jag beta den, så kunde vi sitta om man bet igen. Det var så vanskligt att få lite bita, säger de. Ja, du bara tog bitan och sen han bet igen. Ja, visst jag hade betat hagormen i nasen. Hade han då betat mig igen? Skicklig tunga tjus. Du ska lägga detta på YouTube. Ja. Hvis det blir bra. Det var sikkert litt rotet. Ja. Du kan redigere det for gøy. Ja, det kan du. Skal jeg sette deg sammen med Hoggorm-filmen nå? Mm. Slipper du. Slipper meg å legge ut mange. Oi.